Förra säsongen och den här säsongen har ju varit hemma hos massa människor med enormt coola garage. Då tänker jag på Jimmy Engstedt. Jag tänker på Fast Freddy. Jag tänker på Per Lagerstedt. Eller nej, förresten, inte Per, det var, nej. Men den här snubben som vi ska besöka idag, han har, alltså jag vet inte om vi ska kalla det garage ens en gång, utan det här är kanske mer museum, boende, jag vet inte, det är helt sjukt. Välkomna hem till Robban Gustafsson. Tjena Robban, här står du ju. Hallå grabbar, tjena, välkomna. Tjena, tack. Kul att se er. Du, vad fasen. Alltså, bor du här eller är det bara ditt garage eller vad är det här? Det här är ju som mitt vardagsrum. Där vi har våra hobbygrejer. Lite motorer, hot rods. Du sa lite motorer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, 7. 15-20 stycken. Ja, där står det några också. Alltså, det här är helt sjukt. Men alltså, det här är ditt vardagsrum. Man kan kalla det där i varje fall. Om du anlitar en städfirma, då blir det svårt. Så här, hej, ja, men jag bor på 800 kvadrat. Och jag har lite bilar inne som du måste damma runt. Alltså, vad är det sjukt? 1, 2, 3, 4 bilar här. 5, 6. Och där står massa motorcyklar. Vad är det här? Vi går och kollar här. Här står mer motorer också. 1, 2, 4 motorer till. Oh, jävlar vilken gaffel du hade på den här. En Swedish Style Hopper. Från tidigt 2000-tal. Kan man köra den här? Absolut. Men du har alltså det här i... Alltså det är ditt hem det här. Det är helt sjukt att du bor ju i ett museum. Oh, kolla vilken cool sparkdräkt. Så bebis jeansdräkt. Den hade min son när han var bebis. Är det sant? Ja. Hade han den här på sig? Och han är 26 år idag. Fy fan, han måste ju varit kung bland alla tvååringar. Eller om man ettåringar, eller hur gammal man nu är. Ja, du måste ju gå in, vi måste ju... Alltså, vad sjukt det här är. Kolla, 1, 2, här en till. Och med sidovagn var det här. Ja, det är Jens, frugans. Ja, ja. Oj. Och vad är det här? Det är en T-Ford från 1923. Jag har tagit hem från Kalifornien. Funkar den? Motorn är startad, men jag har inte kört med den än. Aha, nej. Och vad har vi bredvid här då? En 32 pickup. Men det är något i lite busigt skick. Men det, kör man där bak eller ligger det bara en rattstång där? Eller vad? Nej, det där är en T-Fords hytt som står på flaket. Aha, ja, det är ett flak. Ja, det är en liten det är två bilar där. Jaha, jag bara tänkte så här, vad fan är det sjukt om det är en övningskörningsbil? En får sitta där fram och en där bak. Vad är det här då? En 32 four-door. En four-doors, och det skulle perfekt man kunna nästan... Perfekt att dricka öl i. Funkar den här? Absolut. Gör den? Det är en skeva motor i. Jaha, men du, den ser, det är en väldigt fin patina på den här. En god patina. Karossen kommer från Argentina. Min trefönsters. Också 32. Men du, det är ju fyra fönster. Jag vill inte vara otrevlig, men det är ju 1, 2, 3, 4. Ja, man räknar aldrig fram. Nej, man räknar inte det. Okej, okay. Ja, men då så. Då kan man ju säga vad som helst. Bara, ja, men det är min enfönsters. Jag räknar aldrig sidor och bakrutan. Och här hade du lite motorer, ja. Motorprojekt. Vad gör du med de här då? Renoverar du dem eller vad? Ja, alla har väl en plan. Okej, okay, vad är för plan med den här då? Det är en 34 volt från bil. Ska bli någon form av hotrodmotor, vad det leder. Kompressorprojekt, Olds 34 också. Och det här är muskelgrejer. Och den här var inte dålig. En Donovan 417. Helt urskottad. Oh jäklar, där har hänt något. I Sverige för länge sedan. Man måste säga att tappa vevaxeln. Ja. Och tidigare också, när upplagad en gång i tiden. Och nu har den gjort sitt. Den kommer aldrig komma upp igen. Nej. Alltså det är många som bara har en sån här ställning hemma och har motorn på, men du har bara det, har ju du 8 stycken här. Vad har du här då? Här är ett extra rum. Oj, jäklar. Vad är det här för rum då?
Det här är motorrummet kallar jag det för. Det här är motorrummet? Ja, okej, för jag trodde att de här 100 motorerna där borta, det var inte motorrummet, utan här var motorrummet. Men det här, här känns nästan som du mekar mer. Ja, här försöker vi sätta ihop motorer. Jag har ett flätad projekt här. 300 kubiktums flätad. Vad har du gjort med den då? Nu, den, jag har åkt med den tidigare, så att nu är det bara en översyn av den. Okej. Vet du hur många motorer du äger? Nej. Nej, nej, såklart. Men säljer du grejer också eller är det bara så här? Helst inte. Nej, du vill hellre samla på dig. Det är många som håller på med motorer som gärna vill samla på sig. Till slut måste ju grejerna ta slut. Om man inte tillverkar nya. Det kommer aldrig ta slut. Nej, nej, för du har väl allting här. Fan, det ser ut som en gammal dykarhjälm det där. Ja. Och sen fortsätter vi. Men alltså, bara här, vad är det här? Bara modeller eller? En liten modellsamling. De flesta är rätt så gamla. Jo, jag ser det. Mera projekt. T-Ford från 23. En nedkapad A-Fors Tudor. Den där var låg, hörru. Karossen kommer från Norge. Det är en av Norges första hot rods. Den rullade på Oslos gator omkring 65. Nu, hur länge har du haft den? Jag har haft den sedan 2008. Ah, ja. Den här tror jag känner igen. Den här har man sett. Här har vi Orange Crate. Just det. Det är inte någon grej på sidan här. Jo, den här känner jag igen. En amerikansk racerbil från 63. Med Ford FE injekterad. Hur räknar du de här fönstren då? Det här är en femfönsters. Ja, jag tänkte väl. Vi räknar fortfarande inte framrutan. Nej, nej, nej. Men alltså, de flesta nöjer sig ju att man har liksom 2-3 bilar att jobba med. Men du ville ha... Ja, hur många nu du kan ha? Hur många har du? Vet du hur många bilar du har? Nej. Nej. Du har några Speedway-motorcyklar där också. Eller vad är det? Är det Speedway? Det är Speedway och Ease Racing. Jävlar, de här igelkottsdäcken. Jäklar vad vassa de var. Ja, nu har du en motor i blodet då. Min 32 Roadster. Funkar den här? För den här såg ju livsfarlig ut. Jag har inte kört med den, men den har stått sedan 1960. Det är kanske hög tid att den kommer ut på vägen. Ja, eller? Men exakt. Den här är ju bara damma av och... Ja, man kanske ska... Det här såg ju helt livsfarligt ut. Men den var ju ändå fräsch. Visst, man kanske inte åker till Tyskland och köper öl med den. Men man kan ju åka en liten säng. Ja, den här tycker jag du ska dra igång. Du kan väl här ställa den här i kön. Till din projektkö. Ja, absolut. Vad har du där då som du lutar emot? Den där så dyr. En lite mer original 32 Roadster. Som kontrast här. För här ligger det något också. Men den här hade inga hjul. Här har vi en riktigt tidig T-bucket. Byggd i Sverige. Mitten på 60-talet. Hur länge har du haft den här då? Köpte den av Blomman. För 3-4 år sedan. Sen på 70-talet blev det en dragracingbil. Åh, jäklar. Och nu är han här. Men alltså, tar du in... Det är helt sjukt att det är samma bil liksom. Men tar du in folk här som får gå runt och sparka och kolla? Eller är det privat? Eller? Absolut. Men du har liksom inte guidade visningar? Nej. Och det är inget museum. Det är mitt hem. Ja, men exakt. Det är helt sjukt. Det liksom ligger i kök och... Här har vi förgasarrummet. Förgasarrum. Oj, hell! Alltså, vad är det du... Du samlar på dig, det kan man ju säga. Ja, det är ju Ford-förgasare, Stromberg 97-er. Det är de som ligger närmast om hjärtat. Uppenbarligen så. Hur fan... Alltså, det här är ju... Alltså, DriveZone säljer ju mycket delar. Men du har ju nästan lika stort lager. Det här är främt. Det är skottinjektorer. Bygger de på gamla Ford spelhus. Det här är museumföremål. Jag lovar dig. Jag tvivlar inte en sekund. Men fattar du alla de här grejerna? Eller är det vissa grejer du inte riktigt vet vad det är för något? Nej, jag vet allting. Ja, ja. Som jag har i alla fall. Så att... Vem är det på bilden här då? Det är Mr. Henry Ford. Är det sant? Om han hade vetat det här. Ja, han hade blivit stolt tror jag. Ska jag släcka? Nej, det får vara tänt. Nu kommer det en muskelbil helt plötsligt.
Mitt Cuda-projekt. En 70 Barracuda. Den här är ju frän. Har varit racerbil sedan 70-talet i USA. Men den här ser ju väldigt fräsch ut. Så vi håller på att uppdatera den här nu. Och då blir det lite färg på den. Och här är en liten... Det är sonen, Kim. Och så han... att han var 26 år. 26 år. Frontmotor dragster. Byggd 1970. Får han köra den här då för pappa? Han får köra den här. Och han har licens och så vidare. Så att, Det känns ju inte helt bekvämt att sitta och köra den här. Överladdad metanol. Mer hot rods. En 31 roadster. 31. Och en, vad kallas det här då? En sufflett? Ja, med lite patina look på suffletten där. Ja, jo, den... Helskotta. Gör man ett avkok på den här, då kan man nog få fram digerdöden och allt möjligt. Ja, en 27a Touring. Ombyggd. 53 i Kalifornien. Den här skulle du kunna ha till så här bröllop och sånt. Absolut. Så det sitter en liten babyflätad, 60 hästars. Ja, det räcker väl till ett bröllop? Det funkar. Ja, glida fram lite. Annars så har du en motor här. Den blir svår att få in kanske. Oldsmobile, 394. Det känns som du bara börjar säga en massa olika siffror det... nu. För du vet att jag inte kan kontrollera dem. Reservmotor till raggarbilen. Okay. Här har vi Janes. Hotroden, tre fönsters, 32. Ja. Det var snyggt med en röd. Kraftigt sänkt över ramen. Men ska den vara öppen där eller vill du, har du tagit bort något? Nej, den får vara så här. Den ska vara den så? Den ska vara så här. Och här kom... Vad kallas den här då? Den 34 Ford Roadster. Det är mycket Fordar här inne. Mycket Fordar blir det. Hur länge har du haft den här då? Den här tog jag hem från Virginia 98. Helt i delar. Sen har jag åkt med den i lite busigt skick fram till 2016. Jäklar vad fräsch. Då plockas den där igen för renovering och nu är den ihop. Lite detaljer kvar. Funkar den här? Den funkar. Sitter den flätad i. Men du, den här samlingen som du har. För vi såg ju att det stod ju två eller tre bilar utanför också. Ja, precis. Absolut. Det är väl de vi åker med. Ja. Men då måste du ju ha... Ja, jag orkar inte ens räkna många bilar du har. Men om du fick gissa. Om du skulle sälja allting imorgon. Vad tror du den skulle vara värd? Det är svårt att uppskatta såklart. Ja. Men mellan, och jättestort mellan tum och pekfinger. Jag vill passera några miljoner i varje fall. Ja, det kan jag tänka mig. Men hur börjar allt då? Hur börjar det här intresset? Genom mina bröder när man var tonåring. Bröderna Gustafsson? Bröderna Gustafsson. Ja. Och vad gjorde ni då då? Hade ni garage eller var det... Jag var ju lite yngre än mina bröder. Så jag fick ju vara med i deras garage. Och byggde mig en bil när jag var 15 år. Okej. Okay. På den vägen är det. Nu är vi tillbaka till början. Men om du bor här... Vart fasen äter du lunch då? Vart gör du mat? Följ med. Nu går vi till köket. Kök. Nej, men du vänta nu. På riktigt. Vi måste reda ut det. Bor du här på riktigt eller är det, för nu ser du, nu har vi ju kommit till en kafeteria. Ja, det är vår matsal kallar vi det. Ja, men återigen, du bor här. Bara ta en dricka och ta en fika om man vill. Nej. Kolla här då. Men du har inte mycket till köksbord. Nej. Men du har fyra bilar. Jäklar, den här var ju tuff. Är det frugans? Nej, det är faktiskt min bil och den är byggd i Stockholm, mitten på 80. Den är lite rosa, för jag tänkte, hon hade en röd där inne. Så det var därför jag tänkte att det var hennes. Den här var jäkligt cool. Rätt orörd sedan dess. Den här var ju snygg. En original 31 Deluxe Roadster.
Och då är den helt original den här? Helt original. Tidigare ägare hade den från 62 till 2021. Funkar den här? Absolut. Ja, det finns så mycket bilar här så jag vet inte om man ska ta vägen riktigt. Och vad har vi här då? Här har vi en amerikansk T-bucket. En Steel T, det är ju coolt. Byggd omkring 65 i Kalifornien. Den här är ju jävligt fram, men den ser ju lite märklig ut. Det här ser ju väldigt högt ut. Helt underbar. Eller var det någon med jättestort huvud som hade den här bilen? För att få stuka så har de skickat upp suffletten lite extra. Ja, ja. Och här kan man sitta här bak om man vill. Men man får ju hålla i sig på egen risk. Kan man luta den vinklen där ratten eller kör man så där? Man kör så där. Det är så det ska vara. Okej. Underbart. Funkar den? Absolut. Det säger de alla. Jaha, nu har vi sista i köket då. Din Dusters. En 27a Roadster. Är lite busigt. 40-50-tal stuk. Ja, en nollruta som jag kallar dem. Nej. Man räknar inte den. God patina. Ja, det är. Fan, det ser som ett skotthål nästan. Jag tror det. Det kan vara det. Ja, det var det sjukaste köks... Ja, kökvardagsrummet om man ska kalla det. Du vet inte hur många, vet du hur många kvadratmeter du bor på? Det är uppsatt till 1400 kvadrat. Aha. Och då tar bilarna upp ungefär 1200 kvadrat. Så du bor på 200 kvadrat. Precis. Ska vi ta en provtur? Du får Absolut. Välja ut en bil och så tar vi en provtur. Då tar vi 27. Ska vi ta den här? Tror du verkligen att den här startar? Vi provar väl. Ford 30 från 40-talet. Men alltså, den går ju hur bra som helst. Jag menar, den är ju rostig och allt möjligt och ändå så går den så fint. Kanske inte går hur bra som helst, men den går ju i varje fall. Ja, men det räcker väl i min bok. Men vad gillar du mest då? Är det själva metdelen eller är det kördelen? Än att köra mest. Det är köra. Ja, men du verkar ju som att det var många av dina bilar som funkar. Ja, absolut. Vad säger soffamätaren? Den står på tom. Jaha, vad är bästa bilåkarlåten? Ja, jag är dålig på musik faktiskt. Absolut. Ja, men vad vill du ha? Vill du ha hårdrock eller country eller någon rockabilly? Hårdrock funkar och klassisk rock'n'roll. Några känslor i händerna! Ah. Jag säger den här. Det kan börja regna. Tänker du på kameran? Nej, jag tänker på bilen. Nej. Jag menar den. Det var inget tak direkt. Kul! Ja, stort tack för provturen.